Jag sitter med Göran Konradsson som är vd på Sikkum. Först och främst, Göran, för de som inte har så bra koll på Sikkum, vad gör ni för något? Ja, vi torrformulerar vacciner så vi för över dem från vätskefas till ett torrt pulver. Och det här torra pulvret har visat sig vara väldigt, väldigt temperaturstabilt. Så att det kan underlätta då transport och frakter kring när man håller på med vacciner. Och det har en stor betydelse då framförallt i utvecklingsvärlden. Och finns det några liknande lösningar på marknaden? Alltså hur ser konkurrensen ut för den här typen av produkter? Ja, man har två huvudval egentligen om man är en vaccintillverkare. Det ena är att ha vaccinet i en lösning, en liten ampull. Eller så frystorkar man det. Och frystorkar man det så måste det fortfarande vara kvar i 4-8 grader i kyla helt enkelt. Och man har försökt med andra typer av spraytorkning där man hettar upp till 120 grader och mellan ungefär 100 grader kan man säga. Och det tål inte vaccinerna alls. Det är ju egentligen proteinkomplex. Och man förlorar väldigt, väldigt mycket aktivitet. Man kan förlora, man pratar i vaccinvärlden om 3-4 log, alltså 10 000 gånger förluster i aktivitet på vaccinerna. Och det slipper vi. Vi har ungefär 90%, 80-90% yield som man säger. Och har ni också ett skydd för eran lösning kring det här då? Ja, vi har ju, det är lite unikt för ett bolag som Sikkum att vi har faktiskt redan godkända patent på själva grundteknologin. Sen bygger vi nya patent, både vad det gäller kring processerna, man kan få patent då, kring själva processen man tar fram det här torrformulerade vaccinet, och sen så tittar vi på att förbättra vissa komponenter i systemet som vi kan ta, planera, håller på, förbereder och ta patent på. Ni kommunicerade nyligen att ni tar nästa steg i ett av era industriella utvecklingssamarbeten. Kan du berätta lite mer vad det här innebär? Jo, vi har ju börjat då. När vi började, vi har ju då tre industriella samarbeten. Och de första är ju lite grann att testa varandra, prova lite grann hur tekniken fungerar. Vi tar fram material och så motparten då får testa och utvärdera det här. Och ett av de här samarbeten så gick det väldigt bra, och då har vi tillsammans då beslutat om att vi ska fortsätta att ta nästa steg och utöka testningen och utöka och se liksom lite olika formuleringar och så vidare hur långt vi kan ta det här nu. Så att det är ju väldigt, väldigt positivt. Sen kommer frågan som jag känner att jag ändå måste ställa de här tiderna. Hur påverkade är ni av coronaepidemin? Ja, när vi började bolaget för 2 år sedan och sånt, då var det ingen som pratade om vacciner sådär i allmän media. Idag kan du inte öppna en tidning och slå på en mobilapp eller, utan att man pratar om vacciner. Så har det varit som en tsunami nästan bara forsar med fram kring hela vaccinsidan. Så att vi har fått ett oerhört uppmärksamhet både i Sverige då, om man tittar på från aktiemarknaden. Men även då från, det finns ju många sådana policymakers och så. Så de har vi ju en kontinuerlig diskussion med. Även om de tycker att vi är lite tidiga kanske. Men vi jobbar ju på för att liksom bygga upp vårt företag och göra ett avtryck helt enkelt. Så att det är både och. Va? För en del av samarbeten, ja, det har ju varit nedstängda i Europa då. Som har haft svårt att komma till labbet. Men nu verkar det som det drar igång igen. Och, så att vi jobbar på det nu. Så att. Du har varit inne och pratat lite om några av era samarbeten, men om vi kollar generellt sett, hur upplever du intresset på marknaden för det ni gör? Ja, det är som jag nämnde, vi hade ju tre industriella samarbeten innan vi knappt ens hade börjat själva företaget. Så det är ju en sån, man kan säga, vinkling på hur pass stort intresse det har funnits. Och sen har vi då stort intresse från de andra, alltså de här non-governmental organizations för själva tekniken. För det är väldigt tydligt om man går ut och tittar att det är ett stort problem med att upprätthålla kylkedjan ifrån oftast en anläggning i världen som ska sen distribuera vaccinet runt om i hela världen till egentligen varenda unge längst ut där ute. Så att vi har stort intresse för det, det får jag säga. Även om nu det har ju varit lite svårt att komma till och träffa folk och sådär. Men vi har haft många telefonkonferenser och sådär. Det har ju fått ett genombrott nu i dessa tider. Jag förstår, och avslutningsvis, var skulle du säga att ni lägger mest fokus just nu? Ja, det är två saker. Den ena är då naturligtvis i samarbeten, att jobba. Vi jobbar ju hela tiden i labbet, har gjort hela tiden. Och
Sen vad vi gör mer, det är att titta framåt också och se hur kan vi växa i den här värdekedjan. Man ska komma ihåg att vi började med, ja, kan vi sälja några system? Och sen kom vi på att, ja men vänta, vi kan ju ta patent på det här och sen licensiera ut det. Och det säkerställer också, oftast, vi har ju samarbete med en av världens största läkemedelsbolag. Så det säkerställer ju deras tillgång till vår patenterade teknik. Sen har vi den andra biten, den tredje biten ska jag säga. Vi ser, kan vi ta det här ytterligare ett steg framåt och ta större andel i den här värdekedjan? Och det är det vi jobbar väldigt mycket med just nu. Stort tack, Göran. Tack så mycket.